God morgon, vi har precis käkat frukost och det är snart dags att checka ut här från hotellet och vi har stött på lite problem. Vi ska ju till Kolmården var planen nu och vi har boende fixat och kom vi på igår kväll att just det, vi har glömt att boka platser där för nu under corona så måste man ju boka platser för att kunna ta sig in på Kolmården och vi gick in på hemsidan och det var helt fullt där fram till nästa vecka. Så att, ja, jag ringde Kolmården nu och de sa att det går inte att boka, man kan inte så här, få någon extra bokning eller någonting sånt utan man måste hålla koll på hemsidan ifall de släpper mer biljetter. Så att det är typ det enda vi kan göra, så vi får se hur vi gör nu med situationen, om vi ändå åker till vårt boende och stannar där 2 nätter eller om vi och är hem hela vägen och bokar om boendet. Eller om vi, ja, vi vet inte riktigt. Vi får se, ni får följa med i alla fall denna, ja, ska jag säga, minst sagt kaotiska resa eller timmar nu. Får vi se vad som händer. Så där. Hej då, på återseende. Så vi ringer Kolmården och vi får bara sitta och kolla på hemsidan om det kommer några avbokningar helt enkelt. Det är det enda vi kan hoppas på nu. Så vi hoppas på att någon annan vill avboka nu, Aurora, eller hur? Just det, vi får manifestera. Avboka, ni som ska till Kolmården och inte dit. Avboka, det är stängt, det är färdigt. Love Conscious Family ska dit. Inga problem, bara rätt in. Nu ska vi åka över till Öland. Woo! Tobias har aldrig varit i Öland. Nej, man är i Kalmar eller här i närheten. Jag måste åka över och kolla läget, hur Ölandsborna har det. Så nu är vi på väg till Öland! Men du har väl varit i Öland några gånger eller? Jopp, jag har varit i Öland några gånger och det är jättemysigt. Vad har du gjort i Öland? Öland? Jag har varit på semester i Öland och sen har jag jobbat också. Jag jobbar på båt, jag jobbar på Birka Cruises och då åkte vi på sommaren. Rest in peace. Rest in peace, ja. Då åkte vi på sommaren till Borgholm. En kryssning, vi har gjort långkryssningar alltid. Visby, Borgholm och sånt. Och Borgholm är väldigt mysigt, eller hur? Åka flygplan, ja. Det har Aurora gjort. Och med till Esko, ja. Nu kör vi över. Mäktigt. Detta var ju Sveriges längsta bro tills Ölands, nej, tills Öresundsbron byggdes. Ganska coolt ändå tycker jag. Fränt, man ser över öarna här och allt möjligt på sidan här. Det är riktigt läckert. Spännande. Woho! Pappa är excited här, Aurora. Nu har vi anlänt till vår destination här i Grönland, höll jag på att säga, Öland. Vi höll på... Ja, vad det blåser. Nu ska du bada. Shit vad det blåser. Vad heter badparken eller? Jag vet faktiskt inte, stranden. Jag måste vara helt ärlig. Vi sökte på en strand, Mello sökte på en strand. Och sen... Vi är i... Men det är typ i Mörbylånga. Jag heter det så. Mörbylånga. Ja. Kolla vilken söt hund. Tulluddens badplats. Vad sa du? Tulluddens badplats. Tulluddens badplats, ja. Ska vi gå och kolla, undersöka lite? Man ser Kalmar på andra sidan i alla fall. Hopp. Vill du bada, Aurora? Some you know and some you don't. Don't blame me for being suspicious, but I see you need something else than what you want. I wish you could see yourself just like I do. Maybe you would know by now I really like you. I'm not missing you.
ganska nice ändå, inte så jättekallt. Mer kallt i luften faktiskt än i baden. En härlig utsikt. Kom då så badar vi. I'm not fooling myself, just like you. I'd rather break my own thread, like a needle. Då är vi här utanför typ Ölands djurpark eller ställe som har boende. Så vi ska kontakta någon social media ansvarig där som ska höra av sig, se ifall de behöver något jobb att göra. Behöver lite social media reklam och då är vi rätt personer på det stället så att säga. Så vi ska ta lite bananer här utanför boendet. Och sen ska vi se ifall de hör av sig och om de är intresserade av social media samarbete. Så att det är våran plan nu. Hopp, där flyger bananer. Och Aurora och Melanie har redan gått och satt sig där. Ska vi käka lite banan. Har du hört något från dem än? Ingen som har tagit sig. Får vi lite bananer? Nej. Får hugga in. Vad heter du? Vad gör du? Titta där vad som kommer med stor. Vad är det där för något? Var det en stor fågel det där? Personligen tror jag att det blir sent att komma hem på söndag morgon. Precis. Fast vi åker på söndag morgon. Om vi åker på söndag morgon hem, då kommer vi kanske vara hemma om vi åker till frukost 10 eller vad, någon gång 11-12. Och då ska du hinna tvätta och sen kan allting bli torrt innan du tvättar till klockan 3. Ja, men det är bättre att ta fredag då i sådana fall, imorgon, om det går. Jag vet, men du menar att vi ska åka härifrån på fredag morgon? Ja, eller härifrån nu. Ja. Vi har fått bra besked. Vi snackade med en som har hand om social media där och det var ju fullbokat och så. Men han skulle dit i helgen med sina släkt och vänner. Du frågar om han har plats på imorgon då? Ja. Och han har fått förhinder så att han kan föra över sina bokningar på oss. Så det är helt fantastiskt. Tack universum. Det är så här när man manifesterar saker och ting. Då dyker saker och ting upp. Eller hur Aurora, så kan vi gå på Kolmården. Det är kul. Så, vart rullar vi in nu? Nu rullar vi in mot Sveriges sommarstad nummer uno detta år, Västervik. Jag har en kompis som är ifrån som sa att det är otroligt vackert, att vi bara var tvungna att köra omkring här lite grann på våran väg, så att och nu, vi gled vår väg precis genom Västervik, så varför inte bara svänga in här? Sveriges sommarstad number one. 2020, vilken fin målning du har på väggen. Såg du det här då? En långkörning. Oj vad fint, här på centrum var det mysigt. Innan centrum typ, vet jag inte om jag tyckte det var så jättemysigt. Nej. Men själva centrumdelen ser lovande ut. Mysig liten håla. Får du komma hit nästa år och vara här? Ja, jag tror också det. Nu ska vi sjukhus, huvudingång, akutmottagning. Jag vet inte om jag kommer helt fel. All you know is superficial. Some of it stays, some of it goes. Like a trend, you are a symbol. Nu är vi i Västervik, vi ska väl hitta något kafé och bara gå runt lite. Rasta benen som det heter. Ja. Sätt igång laddan. Ladda mobilen. Vad händer med bron där? Of something no one ever will understand. I wish you could see yourself just like I do. Maybe you would know by now I really liked you. I'm not missing you.
sjukt mysigt. Förstår ju varför det blir resten av Sveriges sommarstad. Riktigt så här mysig idyll. Verkligen. Har du sagt att vi skulle planera kanske en tur hit nästa år eller? Mm. Hur länge har vi kvar nu att köra? Är det en halv timme tror jag ungefär. En timme? En och en halv. En och en halv, okej. Två timmar kanske. Två timmar till och med. Kan det vara så mycket? Ja. Okay. En kaffe till mig. En kaffe. Ja. Så där är mobilladdningsstopp och kaffepaus för mig. Kolla! Det är dags att gå vidare och du fick ett glas vatten. Ja. Var det gott? Ja. Ja. Har du något att tillägga? Ja. Vadå? De där? Ja. Vad var det för någon? Händer. Många, många. Många plätter. Ska man vara med och fläta? Ja. Okej. Okay. Måste vi bara ha några hårband? Ja, måste jag handla några. Mm. Oj, nu vänder du på dig i huvudet. Lite längre så kan det vara jättefina plattor. Då är vi nästan framme. Vi är här Fredgagården. Ser ut sådär. Då har det gått. Jättenära, det ligger faktiskt jättenära Kolmården. Så det är ju superbra. Yes. Vi ska till imorgon till Kolmården! Och det får ni säkert se i nästa vlogg! Ja, you will arrive at your destination. Yes, parkering. Nu är det där. Nu är det framme. Vilken härlig havsbris det var här. Eller hur? Ja, verkligen. Underbart, kolla vad man ser havet där borta. Här, ser du vad fint det ser ut till badstranden. Eller bad och badstranden, men... Det finns en badstrand där. Okej. Okay. Dags för lite middag i alla fall. Ja. Här. Lite zucchini-nudlar, lite spenat och avokado. Lite quinoa-grej. Du visste att jag ska öppna. Alltså seriously, det här var det sjukaste stället vi har kommit till. Alltså det är som en typ barack, någonting institutionsliknande. Och på rummet luktar det väldigt skumt. Det skulle vara här 2 dagar, men jag tror att det blir bara en dag. Eller vad säger ni andra? Mm. Aurora, jag är hem imorgon.